Hej på er! Dags att köra lite demo-time på det här. Jag har ett webbhotell fast jag har precis typ startat företaget. Ni vet, jag har inte gjort någonting. Jag har en blank hemsida. Och jag vill i alla fall att på min blanka hemsida, där ska min WordPress-sajt finnas. Och jag vill kunna erbjuda mina kunder att skapa och hyra sina egna webbplatser. Så det vi ska göra är helt enkelt att installera WordPress, förvandla den till en multisajt och sen låta kunderna helt enkelt flytta in på sajten. Så vad är det första vi ska göra när vi är en sån här? Ja, ni säger helt rätt. En kopp kaffe. Nu kan vi börja. Här har vi mitt företag som finns på webhosting.com. Det är mitt nystartade bolag. Jag startade det jättenyss faktiskt. Så, okej, jag har inte startat det bolaget. Det bara finns. Webhosting.com i alla fall. Här vill jag ha en WordPress multisite. Och det jag gör är att jag surfar till WordPress och säger get WordPress. Så jag laddar ner WordPress. Och nu ska vi se här. Oj. Ställer om alla skärmar jag äger. Där. Jag laddar ner WordPress. Download WordPress. Checka för det där. Så. Jag laddar ner WordPress och beger mig till här. Ligger webhosting.com. Så jag tar och packar upp WordPress till den där katalogen. Tar som bekant en liten stund att kopiera så mycket filer. Men eftersom webhosting-företaget befinner sig väldigt nära mig, alldeles framför mig så att säga, så funkar det här bra. Jag kan döpa om den här till, vad ska vi kalla det? Döpert om den alls. Vi gör som så att vi tar helt enkelt alla filer som ligger här. Klipper dem och pastar in här. Så, när jag surfar till webhosting.com så ligger nu det här i min webbrot. Det där får bli en bra början tycker jag. Så, vad behöver du göra för att få det här att funka? Om vi nu surfar till vår sida, en reload på min tomma webbyrå, så har det kommit upp någonting. Så där. Installera WordPress. Let's go. Databasnamnet råkar jag veta är Krille. Användarnamnet är Krille. Lösenordet är hemligt. Alltså det är inte hemligt, det är liksom hemligt, ni fattar. Och det här är då webhosting som .com liksom, som håller ordning på den där. Så, localhost. Se om den tar localhost, vi får märka det helt enkelt. Så där, jag installerar WordPress. Japp, det funkar fint. Så, allting funkar bra, så vi trycker på run the installation. Och jag får nu skriva in här lite uppgifter till det hela. Vad ska vi kalla mitt... vi kallar det för webhosting. Webhosting.com. Username på den här ska vi dra till med Krille och hemligt. Och bli, jag vet att hemligt ordet är ett ganska löst och weak lösenord. Min mailadress i alla fall, christian.olsson@hv.se, får bli min mailadress. Kan väl säga åt sökmotorer att inte indexera min sida så hemskt mycket. Så där, webhosting.com heter min webhosting-företag och den kan Krille logga in med hemligt på. Så vi installerar WordPress. Waiting. Så där, vi har nu skapat oss det här så vi kan logga in med Krille och hemligt. Man stavar rätt också. Oj, kapslocken var med intryckt. Kan vara en bra idé att trycka på
och skriva in usernamet igen, för den här capslocken, den ligger ofta på fel ställe. Stänger lite rutor där och vi har en alldeles ny och blank WordPress-installation. Steg nummer uno som jag vill fixa är permalänkar. Jag sätter, spelar faktiskt inte jättestor roll, men något annat än plain i alla fall. Sätter exempelvis sådär och save changes. Kan du titta på webhosting.com och här har vi webhosting.coms första sida. Vem skulle inte vilja hyra webbplats utav de här? Nu har vi i alla fall gjort det här, så nu ska jag förändra den här att bli en multisite. Så för att lösa det där så går jag in i den här och kan köra en reload på den där. Jag har en wp-config sample, den kan jag ta bort för den behöver jag inte. Sen, filen wp-config, den vill jag editera. Så där, i wp-config så tar jag och hittar raden stop editing. Där har vi den. Och på den raden så tar jag och pastar in det där. WP allow multisite och säger att den är true. Spara det där. Hoppa tillbaka till WordPress. Nu har jag inte laddat om. Så då ser det ut på det här sättet. Vi kan ta min dashboard. Så laddas det om. Och under settings, nej nu är det inte laddats om. Där, tools. Under tools-menyn har jag nu fått en helt ny sak där det står network setup på. Jag trycker på network setup. Och får då lite val här. Se till att mod rewrite är på. Ja, jag vet att mod rewrite är på. Så det jag vill göra nu är att välja att jag vill ha subdomäner. För subdomäner är det sätt som jag vill använda det här på. Webhosting.com sites kan väl få bli bra. Men jag väljer subdomäner för jag vill att till exempel anna.se ska kunna ha sin sajt på min sida och sådär. Jag vill inte att det ska vara webhosting.com/kund1 eller webhosting.com/anna.se liksom. Anna ska få sin egna sajt. Så där, jag väljer subdomains i alla fall och trycker på install-knappen. Här får jag en varning om att wildcard DNS:er inte är på helt rätt sätt. Nej, mycket av anledningen är att webhosting.com den finns inte. Eller ja, den kanske finns, det vet jag inte. Jag äger i alla fall inte webhosting.com. Det jag har gjort är att lagt till några rader i min hostsfil för att luras att webhosting.com finns och är min. Och det kommer några andra sen också. Men här i alla fall, här finns raderna. Så det jag gör är att jag kopierar de raderna som kom där. Kopierar dem där. Och de ska nu pastas in i min wp-config. Sparar wp-config för nu behöver vi inte dig mer. Nästa sak är att de här raderna behöver kopieras in i min htxs-fil. Replacing allt som finns i htxs-filen. Så om jag har skrivit saker och ting i htxs-filen så ska den replaces. Jag kopierar även de där raderna. Hoppar till den här och nu behöver jag visa dolda filer. Så att jag får syn på den här htxs-filen. Och den htxs-filen ska jag nu. Jag ska ersätta allting som finns i den här. Så jag markerar det och deletar och pastar in det som WordPress sa att jag skulle pasta in. Spara filen. Insufficient rättigheter. Då får jag väl ta och det här är någonting som såklart kan hända när man håller på och demonstrerar. Jag får sätta rättigheterna på den här filen. Ta mig ett litet ögonblick. Webroot ligger webhosting.com och där säger vi så här ska ni inte göra hemma. Det här gör jag bara just nu därför att det är ett effektivt sätt att sätta skrivrättigheter. Ni vill inte ha 777 som skriver rätt på era filer, jag lovar.
Men vi gör det just nu i alla fall. Men nu har vi gjort det här. När jag har gjort de här stegen så ska nätverket vara färdigt och jag kan logga in. Så jag trycker på logga in-knappen. Nu ska jag logga in och än så länge så har jag en användare som är min superadmin. Så jag trycker på login. Jag loggar in som superadmin och ser att jag har kommit upp lite nya saker här. Jag har fått en network admin här uppe bland annat. Sådär. Nu om vi tar oss till dashboarden för network admin ser det ut på det här sättet. Jag kan skapa sajter och skapa användare och så vidare. Låt oss säga att jag vill ta och skapa mig under sites och all sites och se vilka sajter jag har. Här finns webhosting.com. Jag vill nu lägga till en ny kund. Anna.se ska komma in här. Sen ska Bertil.se och Katrin.se komma in här också. Så jag tar och lägger till en ny sajt. Anna kallar vi den sajten. Annas sajt får bli namnet och det är anna@anna.se. Så jag lägger till den sajten. Jag kan lägga till en ny. Lägger till Bertil. Bertils sajt. Och bertil@bertil.se är hans mailadress. Och slutligen så tar vi och lägger till en tredje, Katrin. Och hon har mailadressen katrin@katrin.se. Lägger till den sajten. Om vi nu kikar på All Sites så ser vi att vi har några nya sajter där. Webhosting.com, det är ju min sajt. Och sen så har vi Anna, Bertil och Katrin. Men Annas anna.webhosting.com, det var inte så jag hade tänkt mig. Så jag trycker på edit-knappen. Nu vill jag nämligen editera den här sajtens URL. Och Anna vill ju såklart komma åt sin sajt via anna.se. Så jag ändrar det och trycker på Save Changes. Nästa sajt. Bertil. Som ska komma åt sin via bertil.se. All Sites. Och slutligen Katrin som ska komma åt sin via katrin.se. Spara de här och jag har nu fått mig, när jag skapade sajten Anna, Bertil och Katrin så fick jag användare till de här. Om jag tittar på alla mina användare så ser jag nu att jag får alltid en användare skapad som får samma namn som sajten. Så Anna har fått Anna helt enkelt, så jag kan nu som superadmin gå in och editera det här. Låt oss säga att Anna ska ha ett sånt där tema på sin dashboard. Jag kan lägga till massa saker här. Jag kan säga att hon heter Anna Annason. Ska Annason in. Jag kan ge hennes website anna.se, men det vet ni redan. Jag kan skapa ett lösenord till henne. Låt oss säga Anna Pass. Får bli hennes nya lösenord. Svagt lösenord, jag vet. Gör det ännu svagare. Anna och Anna får det bli. Ni kanske ska ha ännu bättre lösenord. Men nu har jag editerat användaren Anna. Vi kan väl göra samma sak med Bertil. Bertil gillar blåa teman. Så han heter då Bertil. Bertilsson. Jag kan skriva in massa saker. Jag genererar ett lösenord till honom. Låt oss säga något extremt bra. Gör inte det här hemma, snälla. När ni gör en WordPress-sajt. Användarnamnet Anna och lösenordet Anna är inte bra. Ni vet det. Nu ska det gå lite undan när jag gör det här som demo. Så det får bli dagens dåliga ursäkt. Nu ska vi se Katrin. Stark fantast av kaffe. Så, hon heter Katrin Katrinsson. Kan man heta det, prästen? Katrinsson. Om någon heter Katrinsson så får ni gärna berätta det. För jag är lite osäker på om man kan heta Katrinsson eller inte.
Sådär, jag har 3 stycken användare och mina 3 användare heter Anna, Bertil och Katrin och de har riktiga namn och de har e-postadresser, de har till och med lösenord satta. Min superadmin skulle jag kunna lägga till som användare i lite olika grupper, men på det där sättet har jag fått det här löst i alla fall. Jag skulle nu kunna gå in och fixa till det här ännu mer, men jag vet om att det är en sak till som jag behöver ändra på för att det här ska funka riktigt bra. Närmare bestämt i min, nu ska vi se, min VP-config. Det här är antagligen inget som ni behöver göra i normalt sätt så att säga. Det här är i och med att jag fuskar lite och har alla de här raderna. Alla de här sajterna ligger ju faktiskt, det är ju ingenting som jag har köpt för dagen. Så jag har sagt att Anna.se, Bertil.se och Katrin.se, alla ligger på min maskin som jag kör det här demot på. Så av den anledningen så behöver jag säga till att cookie-domänen ska använda respektive sajt. Annars så kommer det här att bli helt knasigt till slut. Eftersom Anna.se och så vidare, det är olika egentligen. Fast i mitt lilla specifika fall så är det helt enkelt samma sajt som alla kör på. Oj, nu behövs det kaffe igen. Sådär, jag behöver berätta att cookierna som skapas när jag loggar in på en sajt, den här respektive cookie ska då hamna under respektive sites så att det inte blir alla får webhosting.com-cookien, därför som Anna.se känner ju inte ens till webhosting.com. Det är bara någonting som hon ska använda sig av, så att säga. Så, för att det där ska funka fint så lägger jag till de här raderna. Jag skulle nu kunna ta och logga ut mig härifrån. Logga in som Anna, till exempel. Om jag skriver rätt. Jag är på webhosting.com och kan då inte komma in på anna.se. Men om vi istället gör som så att vi surfar till anna.se så ser vi att Anna har en sajt uppe. Jättefint. Jag kan surfa till en helt annan. Bertil.se. Bertil.se har också en egen sajt. Och Katrin.se har även Katrin en helt egen sajt. Om det är någon som undrar förresten om det här med hur jag kan låta Anna, Bertil och Katrin.se funka, så kan jag faktiskt avslöja hur jag har gjort det där. Det kan ju vara bra att veta. Jag öppnar Notepad. Och i Notepad, jag öppnar inte Notepad som vanligt. Jag startar Notepad. Ni ser inte det här nere i hörnet, men jag startar Notepad som administratör. Det tror jag ni ser. Jag kör Notepad som admin helt enkelt. Som admin kan jag öppna filen som finns i Windows System 32 Drivers Etsy. I den katalogen på Windows-maskin, den heter /Etsy. Och där finns i alla fall en fil som heter Hosts. Den där filen öppnar jag. Och i Hosts-filen så har jag en virtuell maskin igång. Jag har min kära, där har vi den, en maskin som heter DevWeb och det är en virtuell maskin som jag har kopplat så att jag kan nå den via min fysiska dator. Den har fått en IP-adress som är 192.168.56.103, så jag brukar använda DevWeb för att komma åt den där. Jag kör även Samba på den, vilket gör att jag kan via utforskaren connecta till den i vanlig ordning. Jag har sagt att den här IP-adressen även ska ha några alias som är webhosting.com, anna.se, bertil.se och katrin.se. Så om jag surfar till exempelvis bertil.se så går jag inte ut på internet och kollar var den maskinen ligger någonstans. Jag ser i min lokala fil att bertil.se finns på den där IP-adressen och på det sättet funkar det. För att det här ska rulla ännu bättre
Kan jag visa vad jag har gjort i serverkonfen. I min serverkonf har jag skrivit in att den här webhosting.com är ett alias för den här sajten. Och ett annat alias är anna.se, bertil.se och katrin.se. Så alla de här sajterna hanteras av samma webbrot. Det vill säga webbrot webhosting.com. Det är där som är min hemsida. Så oavsett vad jag skriver in för URL så kommer jag alltid till webhosting.com. Inget som ni behöver veta egentligen. Därför att det där är ju någonting som serveradmin har hand om helt enkelt. Låt oss säga att jag surfar till min webhosting.com-sida och jag är inloggad som Anna. Det var inte tanken. Jag loggar ut, för nu ska jag logga in som, kallar jag mig webhosting? Jag tror att jag kallar mig för webhosting. Nej. Krille var det. Krille var användaren av den här network admin. Så, jag har gjort mig några sajter, men jag vill ta mig till min dashboard för jag vill ladda hem lite teman. Om jag tittar på vilka teman som finns installerade så har jag de här. De här temana kan man naturligtvis köra på, men jag kan ju lägga till lite nya teman. Låt oss säga att vi tar Business Consultor. Nej, jag har inte tillåtelse att ladda hem teman. Skitsamma faktiskt. Jag tar och tittar på mina teman. Om vi tar och laddar hem ett tema så kommer du i vanlig ordning upp i den här listan här. Jag skulle kunna lösa det här problemet med att jag inte får lov att installera saker och ting, men nja, orkar inte. Så, vi låter oss använda, för hade jag kunnat göra det så hade ju temat kunnat laddats ner precis på vanligt sätt och lagt sig här precis på vanligt sätt. Jag tar och network enablar lite olika teman här. Låt oss säga att jag network enablar de här tre teman. Så för tar och installera det där temat också. Så, nu har jag fyra teman installerade. Så alla de här teman, de här fyra teman som finns, alla de är network enablade. Det vill säga de kan användas på nätverket. Under plugins så kan jag se här att jag skulle kunna trycka på Network Activate på Akismet och fyllt i den nyckel som jag har till Akismet. Jag skulle kunna ha lite andra plugins, elementer och så vidare, installera det här och enabla dem för alla som använder det här. Men nu finns det i alla fall några olika. Jag tar och loggar ut från mig. Och så surfar jag till anna.se. Anna.se är inte nöjd alls med sitt tema. Så anna.se loggar in som Anna och Anna. Anna vill så gärna byta tema. Så här ser vi att hon har en liten annan färgton på sin dashboard. Hon gillar ju den färgen. Om Anna går in under Appearance och Themes, så noterar vi två saker. Dels att det inte finns någon Add New-knapp här uppe. Därför att Anna får inte lov att installera teman. Det är ju nätverksadmin som får göra det. Det finns fyra stycken teman som Anna kan använda sig av. Och Anna känner sig sugen på 2019-temat. Så hon aktiverar det temat. Och vi kan nu se att på det här sättet ser anna.se ut just nu. Anna loggar ut och istället kommer Bertil. Bertil, precis som Anna, är inte alls nöjd med sin sajt, så Bertil vill logga in som admin på sin sajt. Vi ser här, efter jag stängt massa grejer, att det här blåaktiga temat som Bertil gillade så mycket, det är aktiverat för honom. Så han kan gå in på det här och säga att det där temat gillar jag. Så det temat vill jag köra. Jag kan nu titta på Bertils sajt och här har vi Bertils sajt som ser ut på det där sättet. Bertil loggar vi ut
Och så går vi till katrin.se och så sätter vi ett tema på katrin.se. Hon behöver logga in först. Här ser vi kaffetemat som Katrin så mycket tyckte om, så även Katrin går in under Appearance Themes och säger att det där temat vill jag ha. Så vi kan titta på Katrins sida. Om vi loggar ut Katrin nu och går till webbhosting, så ser vi att webbhosting ser ut på det här sättet. Om vi går till Anna.se så ser Anna.se ut på det där sättet. Bertil.se har vi på det där sättet. Och Katrin.se avslutningsvis har vi på det där sättet. Så Anna.se och Katrin.se är ju naturligtvis helt ovetande om att de råkar husera på samma sajt. För om vi tittar vad som har hänt under webhosting.com så har jag bara en endaste WordPress-installation. Det finns inget annat här. Om Anna laddar upp en fil eller om Katrin laddar upp en fil på sin sajt så kommer det under WP Content och katalogen Uploads kommer då skapas, vad ska man säga, unika kataloger för varje sajt. Om vi tar oss till PureProxy Admin och så loggar vi in, vi kan logga in som superanvändaren Krille. Om vi tittar nu under Krille som var den, vad ska man säga, huvudanvändaren av databasen. Det är den som är superadmin på databasen. Så har vi nu fått webhosting 2 tabeller, webhosting 3 tabeller och webhosting 4 tabeller. Dessutom har vi kvar webhosting här. Så allting som finns under webhosting, det är det som är, om vi tar webhosting site-tabellen exempelvis. Allt som finns under webhosting, det är nätverkets tabeller. Så här kan vi se saker och ting som har med nätverket att göra. Min vanliga sajt, den här webhosting.com, det var ju min originalsajt. Och alla de sakerna ligger under webhosting understreck 2. Första sajten vi skapade, Anna.se, ligger under webhosting 3. Och sen har vi Bertil på 4 och så vidare. Så allting vad det gäller nätverket har vi då ändrat på. Vi kan ta och logga ut från det där och ta oss tillbaka till webhosting.com. Så där, på det där sättet så kan vi gör ett multinät. Jag kan ta och logga in så vi ser det här nu. Se vad vi pratar om. Krille är ju superanvändaren för multinätverket. Och jag kan nu gå till Network Admin och Sites för att se alla sajter som jag har här. Om jag nu vill att webhosting.com, där finns det en användare på den. Jag skulle kunna trycka på edit-knappen och gå in under users och lägga till någon existerande roll här. Men kanske är det ännu bättre att om vi går in på till exempel Anna.se så kan jag lägga till en användare här. Låt oss säga att vi tar en existerande användare. Jag skriver in namnet på en existerande användare, det vill säga Krille. Som då får vara en administrator på den här sidan. Om vi går in på nästa sajt, Bertil och users, så lägger jag till användaren Krille även i den här. På den sajten får Krille vara en author. Och slutligen så går jag in på Katrin-sidan. Och under Katrin och users säger att Krille ska vara en del av den här sidan. Och där ger han rollen editor. Jag kan även lägga till nya användare om jag så önskar det. Men jag lägger till mig själv som gammal beprövad användare.
Så, Krille är nu en del av flera sajter. Om vi tar och tittar på de olika sajterna som vi har, så ser vi här att vi har två users på anna.se. Vi klickar på denna två, så ser vi vilka två användare det rör sig om. Och nu är jag ju inloggad som Krille, det vill säga superadmin. Då ser jag här att under My Sites har jag nu tillträde till sajten webhosting.com, Annas sajt, Bertils sajt och Katrins sajt. Vi tar och fortsätter lite med det här. Anna och Bertil känner ju varandra, så under anna.se vill jag lägga till Bertil som användare. Så jag lägger till Bertil som en, vad ska vi dra till med, en contributor till den här sidan. Nu är jag som sagt inne på Annas sida och där lägger jag till användaren Bertil. Så där, vi tar och loggar ut oss och så går vi till bertil.se. Trycker på login-knappen, där har vi den. Jag loggar in som Bertil och Bertil, säkra lösenord idag. Så där, nu är jag inloggad som Bertil och under My Sites ser jag nu att Bertil har tillträde till Annas sajt och kan göra de sakerna och till Bertils sajt och kan göra de där sakerna. Så om Bertil har lust att skriva en post på Annas sajt så kan han nu göra det. Han kan gå in på Annas sajt och säga new post. Så bara för att vi gör en användare så blir inte den användaren automatiskt låst till en viss sajt. Bara för att vi gör en användare så kan vi låta den här användaren få tillträde till, ja, vilka sajter som vi önskar. Så, nu är vi i alla fall inloggade på webhosting.com och jag ser att jag har möjlighet att gå in på alla de här olika sajterna och göra saker. Hoppas att det där var ungefär allt som ni hade hoppats på att få lära er om WordPress multisite. Och som ni har märkt nu så kan vi med ganska enkla medel ta en WordPress-sida och förvandla den här WordPress-sidan till en WordPress multisite så att flera stycken kan använda den här sajten. Så, hoppas det var lärorikt. Jag tackar för mig. Hej på er.